Everything love. Baby, nu kör vi. Välkommen till Babe och Babe. Alltså jag kan säga så här, den här videon, jag är så taggad på den här videon. Jag är inte lika taggad egentligen. Nej, så här är det. Ja, god jul och god fortsättning. Ja, gott nytt år och så på er. Ja, bla bla bla, whatever. Nu ska jag göra något riktigt kul. Jag ser fram emot det här, för jag har sett så många göra det här. Och jag tycker de videorna är så jävla roliga. Av två anledningar. Ett, man har du sett någon göra det här? Alltså det är verkligen inte vi som har kommit på det här. Jaha, för att jag har inte sett en enda person göra det. Okej, okay. Det är jättevanligt. Det är i alla fall den här med att jag ska dra skämt för Anna och Anna ska dra skämt för mig. Och våran uppgift är alltså inte att dra bra skämt, för vi båda är sämst på skämta. Speciellt Anna. Nej. Jo. Uppgiften är alltså att inte skratta. Den som skrattar förlorar. Så här, den första. Ett par pojkar så pratade och den ena av dem svor så himla rejält just som byprästen gick förbi. Prästen tittade då skarpt på pojken som svor och säger: tror du inte att djävulen kommer att hämta dig när du svär så där? Pojken tittade ett tag på prästen och sa: fast det är väl värre för dig, du snackar ju skit om han varje söndag. Alltså, det värsta är det inte skämt, det är att man inte har skrattat. Okej, kör då. Okej. Nej. Jo, nej. Det är precis det här som är leken. Nej, men jag kan inte läsa seriöst, det blir så obekvämt. Läs inte seriöst, du ska bara få mig att skratta. Okej, jag sa åt min fru att hon har målat sina ögonbryn för högt. Hon såg förvånad ut. Mm. Ja, den var inte så dålig. Frun kom hem till sin make och sa: bilen startar inte, men jag vet exakt vad problemet är. Jaha, sa mannen skeptiskt. Så vad är det som är problemet? Det finns vatten i förgasaren, sa frugan snabbt. Vatten i förgasaren, svarade mannen. Hur i all världen kan du säga om det är vatten i förgasaren? Du som inte ens vet skillnad på förgasare och luftfilter. Tro mig, sa hustrun. Det finns vatten i förgasaren. Ja, älskling, jag ska ta en titt på bilen då. Vad är det? Det är skämt på andra sidan vägen. Alltså det här hade säkert varit kul om jag hade fattat liksom. Men fattar du inte att jo, det jag fattar ju att hon menar vatten. Jo, absolut. Men det var så här. Då var det en dåligt lång skämt. Ja, det var så jävla långt i så här. Du behöver inte förklara varför skämtet är dåligt. Du behöver inte skratta åt det. Nej. Fortfarande 2-0. Ja, fortfarande. Hos frisören. Ska jag ta med maskinen där bak? Nej tack, men ta gärna i nacken. Mm. Jag fattar. Det var inte kul. Jo, jag tycker det är kul. Nej. Jo. Du hade typ bara ja tack, jag vill ha den där bak. Mm, kanske. Paret hade kommit in på förlossningen och kvinnan låg då på mottagningen. Och då frågade barnmorskan om slämproppen hade gått. Då sa hon: nej, han är bara ute och betalar parkeringsavgiften. Jag läste faktiskt om slämproppar häromdagen. Vad det faktiskt är och hur det ser ut. Mm. Var det inte kul? Nej. Tänk att det var lite girl power. Så ja, okej. Okay. Ja, men det är dock sant. Det finns fan inte många skämt mot männen. Jo, det finns sjukt mycket. Jaha, okay. Jag har hittat dem bara. Alla barnen låg döda på skolgården utan Bert. Han hade släppt en fjärt. Det fick jag lov att skratta för att du sa fel. Du skrattade också. Ja. Vad får man om man korsar en fågel med en nötkreatur? Vad får man om man korsar en fågel med ett nötkreatur? Vad är nötkreatur? Typ en ko. Jaha, vet inte. Kontrast. Mm.
Jag skrattar inte. Fast det gör du. Nej, men, fast det där gör du. Du gråter av skratt. Men det är för att jag håller tårarna inne. Vad heter du, lille vän? Tom. Är det efter pappa? Nej, det är efter hans plånbok. Det var faktiskt ganska kul. Två jägare ute i skogen. En av dem faller ihop. Han tycks inte andas och ögonen är glasartade. Den andra sliter upp telefonen och ringer larmcentralen och han flämtar. Min vän är död, vad ska jag göra? Telefonisten. Ta det lugnt nu. Försäkra dig om att han verkligen är död. Det blir tyst en stund. Sen hörs ett skott. Jägaren kommer tillbaka till telefonen och säger okej, vad gör jag nu? Jag ska upp mina egna skämt, men det där var så jävla bra. Alltså, han skjuter sin kompis som förmodligen hade kunnat överleva. Bara för att han är så fokuserad på att följa instruktioner. Och det värsta är, det var ju dog han. Nej, men de på larmcentralen sa till mig att jag ska försäkra mig att han var död. Jag följde på instruktioner. Jag är oskyldig. Vad gör du i skåpet, Per? Leker periskop. Åh, det var bra. Åh, fan. Jag har skrattat då 3-4 gånger. Jo, men jag älskar den där. Jag älskar Per. Leker periskop. Okej. Jag tycker det här var ganska kul. Det var lite kul faktiskt. Men det är ännu roligare om man, alltså vi har ju inte skrivit dem här, eller jag har inte skrivit dem här. Nej, jag inte själv. Men det är bara så här, det blir lätt att man alltså skrattar mer när man vet att man inte får skratta. Precis. Men i alla fall, det här var en kort video. Det blir lite mindre nu mellan dagarna. Det kommer klipp nu imorgon och det kommer även klipp förmodligen efter helgen då vi har varit då vi har firat nyår. Det ska vi göra hos hos dina föräldrar. Men i alla fall, vill du säga något mer? Att jag är bäst. Är det sånt här som får du skratta? Ja, det är, för det är ett så otroligt skämt. Ja. Okej, hörni. Tack så mycket för att ni har tittat. Om ni vill ha fler sådana här klipp när jag och Anna drar skämt. Så likea, kommentera, ge ett thumbs up. Så ses vi i nästa video. Puss och kram. Puss och kram. Hej då.